Hej och välkommen till ett nytt avsnitt 10 saker ni inte visste med mig, Alexander Bergström. Detta ämnet är chili. Första frågan är, vad heter världens starkaste chili? Världens starkaste chili nu för tiden heter Carolina Reaper. Den är på 2,2 miljoner scoville. Vad heter rökt chili? Rökt chili har ett namn som många känner säkert till. Ni har säkert hört det. Det heter chipotle. Världens känsligaste djur mot chili är elefanter. Och det är väldigt intressant. För i Afrika så sätter de upp chili runt sina odlingar för att hålla elefanterna borta. Var kommer Carolina Reaper ifrån? Vilket land den kommer ifrån? Det är från USA i staten South Carolina. Vilket djur klarar chili bra? Djuret som klarar chili bra är fåglar. Man lägger ibland chilifrön i fågelfröna för att hålla andra däggdjur borta. Världens svagaste chili, det är väldigt intressant. Många tror att det är jalapeno, men det är paprikan som är svagaste chilin. Man tror inte att den räknas in bland chilifrukter, men det gör den. Var odlades chili först? Chili odlades faktiskt för år 7500 före Kristus. Forskare har hittat fossiler på det. Vilket släkt tillhör chilin? Chilin tillhör potatissläktet som är väldigt, väldigt intressant tycker jag själv. Och det är inte många som vet det. Vem tog chilin till Europa? Det var Kristoffer Columbus. Han tog chilin till Europa först. Och vem uppfann Scoville-skalan, styrkan man mäter chili i? Det var Wilbur Scoville. Han upptäckte Scoville-skalan och det var han som började med den. Och det är uppkallat efter hans efternamn. Det var allt för den här gången. Håll utkik efter 10 saker ni inte visste med mig, Alexander Bergström.